vad lite här liten. Bygga IKEA-köp, det blir kul, sa de. Hejsan morsan, hejsan staben. Det här är brev från Christian Graven. Välkomna damer och herrar till Feisthuset. Welcome father. Idag ska vi ta och helt enkelt fortsätta när vi avslutade igår. Det var ganska sent igår. Typ ja. Vid tre var vi färdiga redigerade kalas. Men alltså, vi har gjort så jävla mycket alltså. Ni ja. Fattar ju inte. Alltså, det är ju som så här, vi vill ju få i ordning. Vi vill ju inte bara ha köket ståendes här liksom. Vi vill ju komma igång. Ja. Och där alltså, igår byggde vi då upp i stort sett alla stommar. Vi har, det här är överskåp. Ja. Stommarna till överskåp. Och sen så har vi två stycken höga. Ja, och de tänker jag så här, för jag hade jätteproblem med det där med min rygg igår. Alltså, ja. De här stora väger... Ja, de väger mother paper. Så tanken idag är väl helt enkelt att bygga färdigt de två stora och sen börja riva. För sen kan vi helt enkelt börja liksom... Jag och Alex är som bara riva. Ja, för tanken är ju då att köket ska byggas här inne. Så här ser då själva köket ut, liksom våran IKEA-ritning. Som ni kan se där så här blir det lite utav ett L-kök typ. Och... Den här väggen är ju helt klart i vägen, den ska ju liksom rivas. Men problemet är ju att när vi tar och river den här väggen, då kommer vi vara utan ugn, utan space och häll, vi kommer vara utan vatten. Så det är liksom viktigt att försöka vara utan kök så lite som möjligt, och därav så har vi liksom byggt ihop alla stommarna på grund av i grymma tittare som tittar oss om det. Ja, men alltså ni är så jävla amazing boss. Jag säger bara det. Alltså det hade inte vi en tanke på. Och jag som är så här, va, att jag vill ju säga när vi har rivit, ja nu vill jag få upp. Och då har det tagit oss extra lång tid. En nu extra. Börjar man liksom. Ja, ja. Och då har man allt färdigt. Bara, bap, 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 bap. Och sen som jag då har nämnt i tidigare video så är det ju som så att vi har inte fått exakt alla grejer. Det var två stycken saker som saknades. Ja. Det var ett kylskåp och sen så var det i här. I själva hörnskåpet, som ni kan se, så kan det vara lite krångligt till exempel. Ja men säg att vi är här, man vill komma åt en grej där inne. Det är ganska krångligt att gå in och hålla på. Så det som saknas fortfarande, det var ju två grejer som saknas, det är att när man öppnar den här luckan så är det liksom en stor halvmåne som snurrar med ut typ, så man kommer åt hela skåpet, den saknas. Ja. Men den kan vara bra att ha alltså. Och det fanns typ ett så här triangelskåp att ha i hörnen också som jag fick välja mellan, men jag tycker det är så jävla fult alltså. Antingen det eller så skulle eller det bli dead space. Ja, dead space eller en sån där. Ja. Då valde vi halvmåne istället, för att det här triangelskåpet har lite trauma från det jävla hörnskåpet där nere som vi slog sönder. Ja, just det, jag bara, just nej det ser ut som ett sånt där, det vill jag inte ha det. Nej, det var inte fint alls. Så tanken idag är som sagt att vi ska ta och börja riva. Och det är lite att göra. Alltså du vet, förr i tiden farsan, de byggde ju saker gediget. Gediget, ja, som garderoberna där inne, det var liksom inbyggd riktigt. Ja. Och sen är väl, jag tänker väl så här. Den här har vi ju sagt sen, ska ju ner i Jasons lilla rum. Ja. Och sen, så den ska vi spara. Mycket ska vi sälja. Ja, precis. Och då jag tänker att då passar man väl på att sälja det andra med. Ja, ja. Som vi har. Ja, vi gjorde ju bort oss lite. När vi flyttade in hit, när vi fick reda på, då köpte vi ju in massa vitvaror. Mm. För vi tänkte att det finns inte. Nej. Men sen när vi köpte kök så köpte vi nya vitvaror ändå. Ja, som skulle passa ihop med köket. Ja, som är så inbyggda liksom. Ja, då la vi de extra kulorna för att få integrerade. Ja, så vi ska helt enkelt ta oss sälj. Inbyggda. Integrerade. Integrerad. Integrerad. Oj, det var jobbigt ord. Integrerad. Integrerad. Ah! Integrerad. Integrerad. Ja! Ja! Jag vill säga som ingrediens. Ja, integrerad. Nej, integrerad. Ja. Åh, vad jobbigt! Ja, så vi ska ta och sälja den här. Och den här är en sån här specialugn, för den är extra bred. Den ska säljas. Diskmaskin ska säljas. Ja. Micke ska rivas. Mm, sen har vi saker underbar. I källaren. Ja. Mm. Men vi är på väg i alla fall. Och vi har som sagt, vi har snackat med Johnny. Jansky. Ja. Hur vi ska ta och bygga köket. Ja. Och då ska vi ta 10 mm spånskivor bak. Ja. För då, farsan, om vi ska bygga upp köket, vi byggde husvagnen, kommer du ihåg det? Mm. Man måste hitta regler vart man kan fästa själva liksom, ja. Köket. Men om vi sätter en OSB-skiva först och sen gips, då slipper vi leta regler. Ja. Då kan du skruva in vart du vill. Liksom. Det är ganska och vi smart. Har även kollat med Kakel Viggo. Ja. Och han sa att man ska...
kakla på dött material. Exakt, som gips. Som gips. Gips är ultimat. Så då lägger vi först OSB och sen gips. Ja. Ner allting igen då. Åh herregud, nu packar vi ner köket igen. Allting liksom såhär, en evig loop. Packa upp, packa in, packa upp, packa in. Och så är det ju. Men att tiden är kommen, det är dags att börja riva. Det ska bli jättebra. Det är det Doran tycker personligen är roligast. Ja, det är roligt, i alla fall när det blir större. Så ja. Typ, alltså då vill jag typ börja få ner väggen innan vi river allt runt om. Ja, ja. Så känner jag. Jag tror det kommer bli väldigt mycket mer rimligt bara man får bort den där jäkla väggen alltså. Det tror jag, men allt som ligger här liksom gamla glas och sånt. Vi har ju, allting är ju nytt. Vi har allt nytt. Ja. Så alla genomskinliga glas där kan vi bara kasta i våran tunna. Ja. Och sen kommer vi få helt enkelt äta med airfryer grillen i några dagar tills vi fått på det nya köket, vilket kan ta ett tag. Men att någonting jag tycker är lite tråkigt, det är ju den här jäkla murstocken. Alltså hade det inte varit för den, då hade vi kunnat haft en stor köksa här i mitten. Ja, så är det ju. Nu var vi tvungna att anpassa själva köksbygget efter layouten på... Men det kommer bli hur fint som helst. Ja, det kommer bli dunder alltså. Jag tror det kommer bli ganska rimligt ändå. Ja, kanske. Tror det kan bli lite tight eller? Nej. För det har ju själva köket går ju ut här, där och sen kommer köket gå här. Nej, det kommer väl vara rimligt. Mycket, det kommer bli hur bra som helst. Mycket rimligare än idag i alla fall. Sponsrad av Tingre? Ja, jajamän. Bra ha, bra ha. Alltså fan, jag bara... Ja. Jag har en till kartong här. Det är kul med protein, sa de. Ja, det är kul att bygga IKEA-kök, sa de. Jo, men det var kul. Tycker du? Ja, jag tycker det var kul för jag känner mig så smart. Alltså, den första tog ju så det var den som tar längst tid. Sen alla andra efteråt var ju så här, alltså... Det är i stort sett samma grej liksom, så det gick ju väldigt fort. I början tog det 20 minuter att göra ett skåp. På slutet tog det 7 minuter att göra ett skåp. Åh, det var alla proteinpuddingar. Vad är det första du ska laga nere i köket sen då? Jag ska ta hand om mina bär. Ja. Vinbär. Jag har tagit fram vinbärsgelé-recept som vi kan ha till kött och potatis och sånt. Ja. Vid egen röda vinbärsgelé. Ja. Det ska jag göra och sen ska jag baka bröd med min nya maskin jag ska få när jag fyller år, för jag vill inte ha den där för jag kollar reviews och den var sämst. Okej. Okay. Någonting vet du vad jag längtar efter? Alltså vi jobbar ju som sagt, vi jobbar ju med sociala medier, vi jobbar med YouTube och vi producerar videos. Så någonting vi kommer ta och göra i vårt kök, det är att helt enkelt planera det för att få liksom... Vi sa ju när vi var på IKEA att vi skulle ha de där lamporna som hängde ner omför köksön. Mm. Vi skippar det. Ja, det gör. Vi kommer bygga in så mycket spottar som möjligt i taket så att allting blir skitljust. Ja. Så då behöver inte vi ha studiobelysning när vi ska spela in. Nej. Den här, våran köksa som kommer ut här kommer vara det perfekta stället att spela in så här.
ja, men testar videos, ja. Matlagningsvideos, såna grejer. Det kommer vara så snygg bakgrund. Ja, det kommer bli dunder alltså. Det är så fint. Och sen just att vi också kan, vi får ju välja själva vart vi sätter belysningen, så vi liksom blästar den. Ja. Vi kör massa belysningar, så det kommer bli skitbra. Alltså, vi är ett sånt team. Grymt jobbat, Kataleja. Grymt jobbat, Doran DeRichel. Grymt jobbat, Ricka. 10 minuter tog det ungefär för att då riva ut det mesta i köket. Det gick väldigt fort. Det enklaste, det var ju bara liksom koppla ur det i små hem. Men. Vi var inne på om vi skulle kasta ugnen ett tag. Vi tänkte så här, orka hålla på och lägga ut någon som håller på så här. Liksom, det är en gammal ugn, den kan inte vara värd så mycket. Så tänkte vi så här, fan, vi kollar. Herre jäklar! Ja. Den här ugnen kostar 12 000 kronor ny. Det är tydligen att någon, till att börja med så är den 70 cm, den är extra bred. Sen har den keramikhäll och den är tydligen gjord för bagare. Mm. Den har en massa specialfunktioner och skit. 12 000 spänn kostar den. Ja. Sen hittar vi den för 10 000 på Eleganten. Så vi kan nog... Våran häll kostar så mycket. Nej, jag tror vi kan nog lätt få 4 000 för den här, när vi flyttar in, den här var ny. Alltså, eller hur? Den var ju aldrig använd. Nej. Plåtarna var sprillans, allt är nytt fortfarande. Ja. Vi har använt ugnen kanske 2 gånger. Precis, så den är splitter. Ni kommer så. Ja. Ni vill ha. Ja, den är kanske redan såld, jag har ingen aning. Nej. Samma sak, askodiskmaskinen. Den kanske har några år på nacken, men den är i stort sett i nyskick den med. Men att bara liksom 10 minuters arbete och köket ser ut som så här, det känns skönt. Nu vet vi liksom att vi är på rätt väg, vi är på väg mot vårt drömkök. Men att det kommer ju bli lite av en utmaning att leva utan kök, men det känns bra, det känns bra. Nästa steg i hela processen är helt enkelt att försöka bryta ut allting. För nu har vi ju i stort sett ingenting av värde kvar, eller hur? Nej, ingenting. Jo, det enda vi måste vara rädda om det är ju ja, men vattnet. Och strömmen. Och strömmen, ja. Så att vi inte får oss en skiss. Ja, nej, men det måste vi inte. Vi är inte redo för en skiss. Nej, man vill inte ha sig en skiss. Och sen den här kan vi koppla ut. Ja, den här är inte... Fan vad vidrig. Den är inte ens någon idé att sälja. Den där åker. Det är lukten som bara kommit. Ja, men det här är det sista på övervåningen som luktar. Mm. Ja visst, vi har lilla toaletten kvar. Sen är hela övervåningen komplett. Sen är det fan klart. Ja, för nu kör vi liksom sista delen. Vi har ju... Ja men det är ju den här delen. Och sen är den här delen av vardagsrummet som är kvar. Sen har vi kört hela undervåningen på 6 veckor. Ja. Den är helt sjuk alltså. Tycker jag är rätt så bra faktiskt. Ja, det tycker jag med för att vara så här amatörer. Din pappa är, som sagt, inte klok. Allt är i... Alltså, allt är ju gediget byggt!
alltid i trä. Det är inte sån här Ikea-skit man kan köpa idag. Jag hade slagit den här i vårt nya kök. Den hade ju gått igenom. Ja, ja. Alltså det är bara laminat. Det här är ju liksom riktigt trä. Ja. De byggde saker ordentligt förr i tiden, vilket är både en för- och nackdel. Mm. Det är fördel att det är hållbart, det är nackdel när man ska riva skiten. Men den här kan man inte sitta med så mycket. Testa. Och för övrigt, vi har kollat med jättemånga. Det här, ingen asbestus. Nej, det är för nytt för att vara asbestus. Exakt. Så det är så självklart vi har dubbelkollat innan. Kräng bort den. Så. Nej, med din rå styrka, tack. Ja, men jag... Tråk. Så här. Åh, jävlar. Men nej, han sitter ju fast. Jaha. Men om jag sparkar här då? Kommer den då? Det är rå styrka. Åh, jävlar, han kommer. Du är så men jag måste akta våran ugn för 12 000 kronor som står här. Oj. Vad är jag med? Oj! Får jag också testa? Ja, kom här. Skyddsglasögon på. Ja. Och tänker du när du slår att den kan studsa tillbaka lite. Så håll här och här och så. Och så aktar du fingrarna. Varsågod. Här, så här. Ja. Ser jag så här? Ja, kör du. Bra! Bra, Kitty! Oj, oj, oj! Det blir hål! Oj! Gud vad du är stark. Ja. Så, akta ryggen nu, gumman. Grymt jobbat! Var det kul? Ja! Det är kul! Men Katalina sa det, hon sa jag förstår det pappa, man blir svettig. Vänta. Och jag måste slå om dig. Ja. Ta den här delen, ta den här. Där. Här kom den. Var det någon som beställde skor? Jo! Jag har det på lager! En stomme! Nu måste alltså golvet är så fint. Fint? Golvet är fint. Alltså, ska vi behålla så här då? Nej. Men det är ändå fräscht. Ja, alltså, det är fräschare här än i vardagsrummet. I vardagsrummet är det så här stommar och bara sågspån. Ja. Men Jason kan vi slå ut den här. Om han slår därifrån. Där! Yay! Grymt jobbat, Jason! Ja, den är bara bryta, så här. Yay! Du börjar därifrån, fortsätter på den gamla borden bort. Ja. Så får vi med det här då. Smart du är då! Jag vet. Ursäkta, finns det någon som vill köpa en köksbänkskiva? Vi har en extra! Det där, vad kallar det? Ska vi köka? Jaha, här var de här till Ikea. Ja. Vi bär ut den så här så vi får med oss all skit. Ett skepp kommer lastat.
Men vadå, rått bajs? Undrar vad det här köket kostade när det var nytt. Alltså så här, om man hade, pengar. Om man hade slagit över det till dagens värde liksom. Ja. Det här var ju säkert jättefint. Åh, vad har det varit gnist? Coolt! Coolt! Fan vad coolt! Det var metallbitar. Jag vet inte vad det var gnistor. Ska vi se om vi kan hitta några skatter här under då? Man brukar kan hitta allt möjligt så här under själva skåpen. Det ligger pengar här uppe. Pengen, pengen! Pengen, pengen! Är du rik? Åh! Pengen, pengen! Pengen, pengen! Wow. Ännu mer sån här som jag hittar på vinden. Det här är inte samma som vi hittar på minnen, det här är lite andra. Men också så här gamla, gamla, det står så här. 1911. Kjell, 25 öre. 1911. 1958, 56. 1911, det var fan inte igår alltså. 5 öre. Oh, wow. Alltså det här gamla mynt är ascoolt. Pengen, pengen! Oh, pengen, pengen! Hey. Det är svettigt där. Oh, sakta men säkert, sakta men säkert. You be strong now. You have to be strong. Yes. You can take this part. Du säger att jag ska bli strong och sen när jag är strong så säger du att jag är för stark. Hur ska du ha ett finna? Men you too strong. You can be a little strong. Det är för att du blir så rädd för att jag inte vill att du ska skada dig. Jag skadar mig inte, men den här kan trilla ner nu, så var beredda! Brace! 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 Kan henne trilla ner? Ja. Jag har skyddsskor som tur är. Ja, eller du. Ja. Jag har ju också skyddsskor. Ja, jag har skyddsskor om man jämför mot det. Du har flip-flops. Jag ser på kärringen. Ta på skyddsglasögon. Ta på inte flip-flops, fan. Jag har skyddsombudet här hemma. Jag är i nedslag på det här. Det blir en Lex Maria, för fan. Nu kommer den. Akta tårna. Akta dig själv. Ja, ja, ja. Jättenära. Race, race. Okej, okay, är vi redo? Brace! Nu kommer den! Nu kommer den! Brace! Nej, nu kommer den inte, jag bara skojar. Kom igen, kricka. Nu behöver vi bara ta. Oj, gud. Kan ni inte stark så säg. Nej, det var inte så tungt. Det är så det man gör. Jo, nu ska vi skjuta den också. Ja, men jag får ta av den delar. Det är så jävla mycket plats annars i container. Åh! Pengen, pengen! Du vet hur det är pengen, pengen i själva hyllan. Så. Snälla, kan det inte vara massa guldtackor här inne som ger sig? Kolla. Pengen, pengen. En peng. Pengen, pengen. Ingen. Jag hittar en peng ifrån. 1956 och sen en 10-öring från 1960. Fett hade det varit om man kunde hitta något så här. Och fiktigt. Tråk, tråk, tråk. Afraid to turn out the lights. Is there something you're scared of?
Nu börjar det bli tomt här. Ja. Vi har kommit en jävla bra bit på vägen. Ja, för det har gått ett dygn så har vi kommit väldigt, väldigt långt. Ja, nu ska ju då, alltså vi har taket kvar. Själva pappen eller vad fan den är, så saken. Ja. Den. Sen ska den här väggen bort. Och vi har kommit på den briljanta idén, för att vi höll på, det här sitter som berget. Alltså grejen är att kaklet här, den sitter på en sån här board. Men de har väl gjort så här och tänkt att för att kaklet verkligen ska sitta. Vi kör i 50-11,000 spik innan. Ja. Så den går att lossa, men den sitter som berget. Det tar tid. Alltså. Ja. Så att vi tänker att vi strippar väggen utifrån eller inifrån här. Och sen utåt. För att vi måste ändå ta planka för planka som vi gjorde. Med tanke på att vi har ström och grejer, rör som vi måste spara. Ja, tills det bryntes el kommer. Ja. Och de sa åt oss, vi låter den bara hänga. Ja. Och vi har ju strömmen till ugnen. Som går hela vägen upp, där går en kabel och den, vi bara låter den hänga liksom. Ja. Vi är väldigt försiktiga runt om den. Ja, och sen så tror vi att den här kommer bli jättelätt att bara typ bara putta ut. Ja, köra. Att det är bara en liten board liksom. Ta bort den bakifrån liksom. Ja. Vad tycker farsan då? Jag håller med. Ja, alltså kolla. Farsan, oh, det bara ryker det så här. Hör ni finska musiken? En finsk bastu här. Alltså, ja men kolla hur det ser ut. Det ser ut som det står i en finsk bastu. Ja! Ja, just, du måste slå och vaska dig själv med... Ja, precis! Så det finskar det gör. Men, alltså det känns ganska trångt nu, men det kommer att bli bra när liksom... Det kommer bli så jävla uppfett när väggen kommer ner. Ja, men precis. Hela den biten, takbiten, kommer bort. Ja. Det kommer bli så bra och sen att köket kommer gå... U-form. Från väggarna. Ja, för tanken är, vi visar ju riktningen innan, men från fönstret så har vi tre stycken högskåp. Två av dem är kyl och frys, ja. Den tredje är med, nej, fyra högskåp. Skafferi också. Ja, det den tredje är med ugn och mikro, och den fjärde är ett skafferi med lådor och skåp. Mm. Sen ska vi ha två stycken överskåp ungefär där farsans huvud är, och här börjar själva köksbänken. Här kommer själva diskhorn att vara. Och nu kanske det ser ut som det är draget vatten, men det här är ju till ett element. Det där har jag gjort. Har du gjort det? Ja, just det, var du som satte på dem. Ja. Hertzman ska hjälpa oss att koppla in något specialelement som är någon fläkt som blåser under själva skåpen på något sätt. Men det låter vi till proffsen få fixa det. Mm. Sen är ju då tanken att jag som sagt själva diskhorn ska vara här vid fönstret. Sen ska vi inte ha några mer överskåp. Och ungefär lite bakom väggen där kommer köksfläkten att vara, spishällen att vara. Och sen här på andra sidan i höjd med själva murstocken här, just där. Här kommer då själva köksön va. Och den kommer ju då gå ungefär, här kommer den börja, vi har 90 cm ungefär. Och så kommer den gå bort till väggen. Alltså det kommer bli, det är ett rymligt kök. Jättefint. Det kanske ser lite ut på när man kollar på bilder och sånt. Mm. Men om man kollar i köket, hur är det, om man kollar här i vardagsrummet. Så ser man liksom att det är ett stort kök liksom. Det kommer bli dunder. Kan du stå och laga och baka och äntligen ha ett komplett hus? Ja. Sen har vi bara toaletten kvar på övervåningen. Ja, sen är det fan klart. Ja, sen har vi gjort varenda rum. Mm. Alltså, den är helt sjuk. Men man känner sig så jävla... Jag sa det till Christian, du vet, när vi rev. Jag var så jävla taggad innan. Ja. Men att det är så här... Jag vet inte om det är för att vi har gjort det så många gånger nu att det är inte lika kul. Nu är det inte kul mer. Alltså grejen var när vi började riva, då fick vi höra av alla andra, men riva är skittråkigt, du sätter upp så mycket. Vi bara, nej, riva är roligast! Men det var ju lite så här spänning, vi visste inte vad finns bakom väggen, vad... Alltså så här, det var kul liksom. Spännande. Nu vet vi liksom att okej, men det är bastu i hela huset, vi vet vad som komma skall. Mm. Så det är inte lika kul att riva, nu skulle jag mer säga att det är roligare att bygga upp. Ja, speciellt nu köket, så att det här är ju så här, man går med tunga steg liksom. Ja, men jag tror köket här med huset kommer bli relativt lätt, det ska inte jinxat, men att det enda vi behöver spackla egentligen, det är ju ett tak. Mm. Och sen har vi lite här borta, för alltså, det ska ju vara kakel överallt. På väggarna. Ja. Så då behöver vi inte spackla gipset där kaklet ska sitta. Så det, väl i alla fall. Det är väl den här delen som ska spacklas. Tänk på taket. Kakel fram till där köksan börjar. Ja. Och sen vanlig vägg här. Ja. Jag tror köksan går nästan hela vägen till fönstret. Det ja, en... över köksan så ska vi inte kakla. Nej, köksan tror jag slutar här någonstans enligt ritningen. Någonstans där, det kan vara där och det kan vara där, men den går nästan fram till fönstret. Ja, men det gör det. Så här blir det vanlig vägg ovanför. Och sen så, där köksön börjar, slutar vi ju kaklet, tänker jag.
Ja, eller så kör man bara hela längs med köksan. Det kan man också göra. Men det tål att diskutera så små detaljer. Man måste kolla i så att det blir bra. Ja, exakt. Så det löser vi när det problemet kommer. Ja. Men det ska bli skönt att slippa leva i ett Dexterhus. Men nu luktar det så här igen som jag mår så jävla dåligt av. Och det luktar så äckligt. Det är ju det. Om ni bara kunde, kameran bara kunde, så att ni får känna lukten. Alltså. Det är jobbigt. Ja, men så är det ju. Det är jobbigt. Så var det ju vardagsrummet med. Men vi vet ju att så fort vi bara fått ut allt bråte, då kommer det lukta trä. Ja. Och sen när vi får in all gips, då börjar det lukta liksom nytt. Ja. Som vi hade när vi hyrde. Och jag var proffs på städaren. Ja. Så här, jag hittade så här, skruvar och sånt, så tog man bort det här glaset så var det jättelätt. Alltså vi älskar den IKEA-ugnen som fanns där. Så vi köpte och likadant. Mikron. Och mikron. Ja. Men tyvärr så är det ju så här att det här är 3-tex. Akta väggen. 3-tex. Ja. Vi har lärt oss det av er tittare. Vi frågade vad det här hette för några videor sen. För den mother paper och riva alltså. Det är ett helvete. Till och med erfarna snickare gick in på den videon och kommenterade bara. Ja, det där är ett helvete att riva, men ni gör det bra, ni får bort stora bitar. Ja, kul. Men, övning i färdighet, vi har rivit ganska mycket nu. Så, den här väggen då ska ju helt och hållet ner så köket blir här. Ja. Aha, mitt kök! Och sen så har ju Brintes el skrivit här vad all el är till. Så vi har fotat det här så att det helt enkelt blir sparat. Och som sagt, vi river ungefär hit, vi river hit och så river vi försiktigt framför. Akta elledningarna. Ja. Men de får ju liksom hänga kvar när vi har rivit. Ja. Och riva 3-tex. Tar du så här. Det är roligt. Till att börja med, jag tycker det är enklast att riva sönder den i mitten. Så att man liksom, det går aldrig få ett helt tjock. Det går inte. Åh, det dammar så dan, det är så skarrigt. Det här skiten luktar. Åh, fy fan. Det luktar gammal pensionär. Böckling. Böckling luktar det. Så jag brukar göra som så att mellersta här, i mitten brukar jag dra sönder den för jag har försökt att ta den i så här hela bitar, det går inte alltså. Den bara smular. Ja, men tar man sönder den en gång i mitten så brukar det gå att ta den i två delar. Jag är så ni fattar inte hur taggad jag är på den här väggen ska ner. Jag är lycklig. Och sen så har vi också kollat med typ, hur många snickare har du kollat med det? Tre eller fyra. Tre eller fyra snickare. Alla säger att den här väggen är inte bärande utan själva huset är byggt på ett sätt. Taket är byggt på ett sätt så att det bär sig själv, liksom tegelväggarna bär taket. Ja. Och sen reglarna går så. Så att vi har inte bara kollat med en och nöjt oss där utan vi vill ju inte riskera riva någonting och så ramlar taket in. Ja, så att det är därför vi har kollat med både en, två, tre och fyra. Ja. Alla säger samma. Och vi har varit uppe på vinden och de har kollat och så här så vi är 110% säkra. Oj! Så jag börjar dra lite in. Åh, kolla han kommer! Ja. Oj, jag vill inte skada. Det är många som sagt, det är just därför vi gör den här. Ingen timelapse här, för det är många som har sagt att hallå, vi vill följa med liksom i hela resan, inte bara timelapse på allting. Så vi tänker veta hur det låter. Ja, det blir ett och annat stön, kan lova, ett och annat svettdroppe. Men jag tänker, så den här vägen ska ni faktiskt få vara med lite mer. Och inte bara timelapse liksom. Ja, det är lite roligt. Ja,
här lite snack medan vi ändå jobbar. Jag har uppskattat tiden, hur lång tid tar det för oss att riva ner en vägg. Ja, alltså det går ganska fort ändå. Jag är proffs på de här. Jag är inte proffs på den, men jag är proffs på dem. På de reglade väggarna. Ja. Sen tretex tycker jag är enklast. Typ man kör in en hand, akta så att det inte är spik. Sen kör man in kofoten och liksom försöker jobba ut så stor bit som möjligt. Sen så underlättar det om man tar på sig skyddsglasögon och inte har dem på pannan. De här vill man som sagt, man vill ha av dem i så stora sjok som möjligt, men ibland går det inte. Man får liksom göra det bästa man kan. Är det härligt med då igen? Vad fan? Det var ju där av där. Det var ingen megabit, men det var en bit. Kan jag leja ut och badar i sprinklen. Jag tycker det är så härligt. Skönt även det här vädret. Det ska vara 28 grader hela veckan. Det, kära vänner, är underbart. Men inte lika underbart att riva i, måste jag säga. Jävla svettigt. Kolla här nu. Titt på tusan! Nu kommer det stort skjort. Det här är som att vinna på lotto, vet ni. Åh nej! Här är det små bitar. Och så kommer av den sista. Jajamän, det gick den av. Där har vi den där. Så gör vi samma sak ner då. Vi tar den här, aktar ju kablarna där. Och så kör vi in kofoten bakom och liksom... Nu lägger jag bara bitarna precis utanför, bara för länge. Jag orkar att vi pallar inte springa upp och ner på trapporna, de är för höga. Oj, oj, oj! Heja, krika! Hej, hej, hej! Nu gör det inget om du blir kvar lite längs ner vid golvet där, för allting ska rivas. Så vi kommer att få ut det mycket lättare sen. Ja. Lägger den där. Kolla vad kul. Ja, men det går ganska smidigt ändå. Ja, smidigare än att få bort det där kaklet. Ja, kaklet, det var en det var mindre roligt. Ja, det är sant alltså. Hej, jag dör han! Tja, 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 tja! Hej, oj! Ja, och så kan det vara spik, så akta fötterna nu bara. En annan har ju arbetsskor på sig i alla fall. Vi har inte flip-flops i alla fall. Kom igen, kom igen, kom igen. Vart är Lotto? Håll den här, gullig. Är det Lotto? Får jag upp den från taket? Jajamensan! Det vart Lotto. Jajamän. Ska köpa med en trisslott. Jag vet inte varför riktigt så här. Alltså... Det har gått fort. Även fast det kanske känns för oss som vi har renoverat i en evighet, så har vi bott här i 6 veckor. Och vi har liksom snart klara med köket. Det är liksom sista rummet på övervåningen. Sen har vi bara lilla toaletten kvar. Sen har vi gjort 120 kvadrat total renovering från början. På sex veckor, ja. Och jag tänker så här, är det vi som är snabba? Men alltså jag tycker visst, vi har ju jobbat många timmar varje dag, det men har sen, vi. Men alltså, I'm sorry to say, men du och jag, om vi väljer oss in på någonting. Ja. Både du och jag har jävligt svårt att bara säga, nej, nu lägger vi ner allting. Ja. Alltså vi vill ju, vi sätter ju ett mål. Det här ska bli färdigt idag, blir det inte det så känner vi att för fan vad vi är dåliga. Men summa summarum är det ju väldigt skönt att det gått fort. Oh. Men vad ska vi göra sen då? Jag ska laga mat och hjälpa. Vi kommer ju fortsätta med mycket renovering på kanalen. Vi har ju hela undervåningen, vi har garage, vi har gården. Det kommer ju alltid finnas saker att göra. Men vi kommer börja variera lite mer på våra videos. Ja, det kommer så göra. Som vi alltid gjort, mer vloggar, mer så liksom fort. Ja, precis, och sen så fort vi har fått upp köket så kommer det bli mer sånt content som är i köket. Där vi visar upp saker, vi kanske Testar saker, vi bakar någonting, vi, ja men alltså sådana grejer. Ja. Får jag göra världens största nya köket? Nej. Stöka ner som fan. Det slår aldrig fel när vi gör de där videorna, världens största. Det är väl kul, Doris? Ja, speciellt när du gjorde den där ormen. Ja. Fy fan. Vi gjorde världens längsta så här, typ gummiorm. Så hade vi så här avloppsrör som var nytt som vi helt enkelt fyllde med så här, typ, vad kan det vara, 10 liter gelatin. Mm. Och satte vi på en kork längst ner och jag bär den bara pum, sa det. Och allt bara åkte ut på golvet. Åh, det var så här sockerlag också. Fy faro, det var inte kul att städa alltså. Ja, då var det verkligen att lyfta på lister och allt. Ja, men nu har ni sett i stort sett hela vägen hur det går till. Det är ju så här man gör, man bryter upp lite så här. Sen in med
kofoten under. Akta bara nu murstocken där. Du ber mig göra något, så akta det, akta det, akta det. Nej! Nej! Akta murstocken! You bring out a monster in me. Don't be scared, gosh. Jo, jag blir... Du, lugna! Sist flög den typ 3 meter. Ja, du, var försiktig! Alltså... Åh, oh, nej! Åh, oh, shit, den där var nära mitt öga. Ja. Tur att jag har skyddsglasögon. Nu! Concetto Madrino! Åh, oh, nej, han kommer nu! Aj, aj, aj! Akta fötterna! Han kommer nu! Oj! Oj! Akta spisen, vänta! Akta min spis! Nu! Nu kommer han! Jag bara skojar! Nu kommer han! För fan då! Tråk, tråk, tråk! Mjukjävel! Tråk, tråk, tråk! Och jag tar den manuellt. Bara lägga lite och krickas kroppsvikt, vet du. En av de få gångerna är det positivt att väga mycket. Så mycket väger ut. Och där kom strömmen där. Det får vi tänka på då. Ja, men den ser vi ju. Ja. Det är ingen fara. I was quietly protective of my heart to reassure that I couldn't break to pieces and be left alone once more. If you hadn't been so patient, you'd be easy to ignore. You put up with all my bullshit till you didn't anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours anywhere you want. Yeah, I'm yours, and now we're singing. I have made a lot of mistakes, I have been too self-involved. Been protective of my feelings, but somehow you made me fall. You got underneath the surface, and you shattered every wall. And I know I got that feeling. Nu i teorin så ska den här väggen gå lossa med kakel och allting på baksidan. I teorin ska följa med. Allting är lossat. Vi har tigersågat här. Är det någonting på baksidan? Nej. Okej. Okay. Akta huvudet, håll i hatten. Ta försiktigt första. Ja, första är försiktig. Andra lite hårdare. Uff. Tredje lite hårdare. Erkänn, du blir suktad att köra, farsan. Oj, nu kommer han. Man får inte stå för hård, för det spikar på hela väggen. Där. Där. Den är löst där. Den är löst där. Och den är löst där. Åh, nu börjar mitt kök bli stort. Nu sitter den bara här nere. Vad spännande. Nu sitter det inte för mycket, nu tror jag nästan vi kan trycka och ta den från sidan. Åh herregud, vad läskigt. Nu ska vi öppna upp köket. Nu ska vi öppna upp köket! Oj, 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 oj! Ja, det är vårdskivan på baksidan som följer med. Ja. Nu kommer den! Hey! Timmer! Redan nu var det bra mycket rymligare. I'm walking down the street on clouds instead of the concrete. I'm dancing through. Everything's about to come my way. Nothing can ruin my day. No matter what anyone does or say, I smile at fools. No, I don't care, 'cause I am on my way up, and I won't stop. I won't slow down. Steady on my feet, I'm gonna rise up. No, I won't stop. It is my time. What it's like to be broke. I know what it's like when nothing goes your way. So I'm gonna let myself enjoy the fruit from this lucky day. Yeah, I am on my way up. I won't slow down. Yeah, I am on my way up.
I won't slow down. I'm strolling down the street with all of my favorite songs on repeat. I'm dancing through. Everything's about to come my way, and I don't care if you spill coffee on me or if the sky is gray or blue. No, I don't care, 'cause I am on my way up, and I won't stop. I won't slow down. Steady on my feet, I'm gonna rise up. No, I won't stop. It is my time. I know what it's like to be broke, yeah. I know what it's like when nothing goes your way. So I'm gonna let myself enjoy the fruit from this lucky day. Då är vi då här inne i bastun. Bastun. Ser ut som resterande huset gjorde. Oj, vi har glömt där uppe. Ser du? Ja, titta där. Ja. Men det där är sista tretextskivan som sitter i hela huset. Ja. Sen finns det inte det jäkla materialet mer. Nej. Det vi då gjort, vi har rivit exakt allting. Vi har rivit tak, vi har rivit väggar. Men den största skillnaden är här. Alltså vad öppet det vart. Det här då kommer ju mitt kök att gå här. Här. Ja, här kommer köksan komma ut. Ja. Och så kommer den gå dit, dit. Och det kommer bli jättelång här, och här står man och diskar. Ja. Så går den ju hela vägen. Hela vägen hit bort. Ja. På köket, så det är ju stor yta här. Ja, men verkligen. Vi kommer även köpa till ett Våxtorpsskåp. Det här ska vi göra oss av med. Vi har köpt integrerade. Ja. Men vi kommer köpa ett till Våxtorpsskåp som är i samma 60 djup. Ja. Då går han längs med murstocken så att jag kan ha ett städskåp. Ja, alltså, det var så äckliga. Jag skulle säga det. Ja. I'd not recommend this one. De heter ostbollar. Det är mjölbollar som mjöl i. Ja, det ser jättegott ut. Jag tänkte att de skulle vara knapriga. Det. Nej, men det är som typ konstig ost inuti. Inte god alls. Men att, ja, ni kära vänner. Det som är då det här äventyret är det som säger att du är ny på kanalen, gå väldigt gärna ner och prenumerera. Lämna oss också väldigt gärna en tumme upp. Sen skulle jag faktiskt vilja veta, har du kollat från början till slut? Är du en OG? Ja. Gå väldigt gärna ner i kommentarsfältet, låt oss veta. Ja. Hörde du det här? Ja, vad ska de kommentera om de kollade till slutet? Hörde du det här? Okej, kommentera, hörde du det här? Okej. Så hörs vi i nästa video. Hej då!